Hockey 28 mars 2018 klockan 22.02 Leksand. Mora slog tillbaka och tog sig in i matchserien. Slaget om Siljan 2-0 är tillbaka på ruta 1. Nu har Mora tagit tillbaka den fördel man gav bort i måndags. Snett nedanför mig är den tårtbit som utgör borta sektionen full med rödvita supportrar som skanderar att det är vi som är Dalarna. Det var ju inte så här det skulle sluta för de 7436 som tagit sig till Tegera Arena. Åtminstone 7000 hade blåvita sympatier. Allt var ju upplagt för fest. Norra stå var ett vitt hav. Stig och Pers stämningsfulla version av bröder, halsdukstifo. Hajen temat på det efterföljande tifot där den väldige bästen ska dra ner Moras klubbmärke var så snyggt och stilrent, en hoppande arena när pucken släpptes, tre powerplay redan efter 7 minuter och på försök nummer 3 kom ledningsmålet av Austin Madajski. Jag är långt ifrån helt såld på den storväxte och skäggprydde kanadensaren, men skjuta kan han, hårt som satan, genom nätet ut på gatan. Leksand hade 3 ramträffar i den första perioden, men Andrew Robe kunde kvittera bara dryga minuten efter Leksands ledningsmål, sedan var det som slut på det roliga. Engstrand från syndabock till hjältematchen avslutades med att Jakob Nilsson vände ut och in på både Daniel Bertov och Olle Alsing innan han via Bertovs skridsko skickade in en backhand till segermålet 3-2, då återstod knappt 4 minuter. Jag skrev efter första matchen i måndags att Moras hopp inför fortsättningen var att det 16 dagar långa uppehållet var orsaken till den bleka insatsen. Det låg en hel del i det. Mora svarade för en betydligt bättre insats i match 2. Starkare, snabbare, rörligare och rejälare, mer uppoffrande driv mot målet, hård press mot Leksands backar, åtminstone i perioder, som började sprida puckar åt alla möjliga håll. Och inte minst starkare framför de båda målen, samtidigt var de 2 mest uppenbara bristerna senast segervapen ikväll powerplay och målvakten Christian Engstrand. Inte alls överraskande att Engstrand studsade tillbaka efter sin riktigt svaga insats på hemmaplan, det har vi sett ett antal gånger tidigare i karriären. Det vore ett gott psyke i Linköpingssons kropp. Moras powerplay i första matchen kändes lika farligt som en taxvall. Nu var det ett stekhett segervapen. De 2 första målen kom de i powerplay. Kvitteringen till 1-1 var mer ett slumpmål där 2 leksingar fastnade med klubborna. Ändå en snabb attack mot ett lag i undertal. Men det andra målet kom efter lång och hård press där Mora både flyttade puck och vann andra puckar. Patrik Norén misslyckades 2 gånger om med att få ut pucken. Steven Seigo agerade väg på blå linjen och Mikael Haga kunde lirka in ledningsmålet. Fördelen tillbaka för Mora Leksands fick dock en kvittering 6 minuter in i tredje perioden efter 2 idiotiska utvisningar av Mora. Lagis och Fagerut kunde Mattias Ritola och Oskar Lang till slut väga sig fram och Ritola skickade in kvitteringen. Man kan givetvis ha åsikter om att lagutvisningen vevades gång på den väldiga jumbotronen. Men det hade i ärlighetens namn räckt med en gång för att domarna skulle se det hjärnsläppet. Att sedan Carey förstärkte händelsen förändrar inte att det var en solklar 2 för interference. Slaget om Siljan 2-0 har så här långt kanske inte riktigt levt upp till förväntningarna. Den här matchen var dock bättre än den första och det här har alla förutsättningar att utveckla sig till ett riktigt postdrama över 7 episoder. Känslan är att ju längre som matchserien går desto mer talar det för Mora som nu på allvar är inne i den här kvalrysaren. Nu är det 1-1 i matcher. På långfredagen smäller det i Mora, 28 mars 2018 klockan 22.02.